Kom in! God afton, Svene. Ja, jag ser att folket är församlat. Det kanske är dags att köra till marken då med stund. Ja, det är bara att spänna för vagnen. Ja, då får jag väl önska till ett gott gifte då, Magne och Teresia. Ja, tack ska han ha. Ja, du har tur då, Magne, som får Teresia. Och Teresia har ju tur som får dig, Magne. Ja. Vill Rappen ha en kask innan du tar? Ja, det skulle smaka gott, det ser du. Ja. Det tar jag gärna. Ja. Ta då fram stolen där. Ja. Just det. Ja, som du ser så är hon inte så fotfärd. Nej. Men det kommer. Jaha. För det verkar. Jaha. Ja, så Rappen ut och går han. Ja, tack ska du ha. Ja, varsågod. Ja, kopp då, Magne. Ja, kopp. Ja, då ska vi tala om för några vänner att jag ska också gå och gifta mig, ser du. Jo, vad det lider. Ja. Det var roligt. Ska du bära iväg med Rappen också? Ja, jag tröttnas så punkarståndet. Ja, det blir så ensamt att sitta i en stuga. Och ombyte förnöjer ju, sa han som köste hustrun sin. Ja, när vi har kommit till vår år, då är det lika bra att fästa sig för alltid. Köp på det. Ja, det måste alla ha förordning om karl. En har ingen som bryr sig. Eller ingen som frågar efter om en lever eller dör. Nej, du måste ha friat i tysthet, du Rapp. Du har inget sport som allt. Nej. Ja, det skedde allt hastigt alltihopa, det gjorde det så. Men ett gott gift är det. Yes. Ja, min kvinna har pengar. Har de pengar? Ja. Och så gifter hon sig med dig? Jajamän, så. Då måste det ju fattas något annat. Nej, det fattas väl inget förstånd heller. Alltså. Inte vill jag väl säga vem det är, så du. Men du känner henne väl, Magne? Ja. Då blir jag nyfiken. Jag undrar vem kan det vara? Ja, jag kan väl säga då. Ja. Du har haft henne i ditt hem, så du. I hela 12 år. I levande tid. Talar de om Lovisa? Jaha, nu sa du kvinnans namn. Och nu flyttar hon ifrån dig, så du. Och hem till mig. Var det bara Lovisa? Hon har väl inget att föra med sig i boet? Teresa, då är hon fel underrättad. Hon har mycket pengar hon. Fråga Magne. Det har jag ingen aning om. Va? Nej. Stå icke där och gör det ovetandes. Du vet likväl som jag att hon har tjänat ihop mycket pengar här hos dig. Hela 8000 ska jag säga. 8000? Ja. Det vet jag inget om. Skulle hon ha de pengarna på banken? Så lättsinning är det inte, så han har några pengar på bankerna inte. De är hos en säker och god förvaltare. Fråga Magnus, han vet han. Det begriper jag inte en stavelse av. Och varifrån skulle hon ha fått ett sånt kapital? Ja, men hon har ju tjänat här i hela 12 år. Och pengar? Ja, men det växer ju undan för undan. Och sen lär hon få en fin avskedsgåva, har jag hört. Somliga kan sko sig, det hör jag det. Jag tror det här sitter ju Rappen och skojar. Jag pratar dagens sanning. Så är det. Så hon kan höra efter med Magne. Nej, nu så ska jag gå ut, så du, och spänna för vagnen till Reds, så vi kan köra till marken sen om en stund. Ja. Om man vill göra det så. Ja, det är det.
några nyheter det. Jas, det kostar så mycket att bli av med hushålläskan. Tror de på rappen? Han låter ju mun gå så fort han får sig en kask.